Hej och hjärtligt välkommen till att fira gudstjänst med oss idag i Betel Runemo. Återigen möts vi till en webbgudstjänst. Och vi har gjort det nu under flera söndagar och vi är så tacksamma för alla er som är med och ser våra program. Och idag kommer vi att få lyssna till David Uveskog. Jag som är mötesledare här idag, jag är bror till David och jag heter Göran Uveskog. Vet du vilken dag det är idag? Ja, det är 17 maj. Och vi vill gratulera alla våra norska vänner. Jag har ju varit i Norge många gånger och gått med i deras jubeltåg på 17 maj. Det är otroligt hur våra norska vänner firar. Och vi läser ju särskilt om efter den där, var det 5 år långa ockupationen under andra världskriget. När de äntligen fick fira 17 maj igen. Jubel och glädje. Mörkret och den svåra tiden låg bakom. Vi ber till Gud att hela världen nu snart ska få fira att coronapandemin lägger sig. Men vi har alltid någonting att fira när vi möts till gudstjänst. Därför att Jesus är uppstånden och är mitt ibland oss. Vi ska få lyssna till vårt lovsångsteam nu. Och jag vill säga som det har sagts förut. Du är inte bara med och tittar på en gudstjänst. Utan du är med oss i gudstjänsten. Och firar gudstjänst tillsammans med oss. Gud välsigna dig. Nu ska vi få lyssna till lovsångsteamet som leds utav Björn-Erik och Kristina. Och detta härliga team. Varsågoda. Frälsare och konung Jesus, vi förväntar oss mirakel. Vi vill se din uppståndelse kraft. Vi öppnar oss för dig och tar emot. I ditt namn vill vi prisa, ditt namn vill vi ära, ditt namn vill vi
vi bara lyfter upp ditt namn, Jesus.
vi tackar vårt lovsångsteam så mycket. Vi ska än en gång få höra dem sjunga, men vi ska också göra en offerinsamling. Men innan dess så vill jag också att vi ber tillsammans. Och vi ber för dig som är med och lyssnar här idag. Att du verkligen ska få uppleva att Jesus möter dig. Tänk att han känner oss bättre än vad vi själva gör. Och han är inte långt borta, står det i Bibeln, från någon enda av oss. Utan när vi är samlade i hans namn så är han mitt ibland oss. Och vi hör hela tiden också vittnesbörd hur människor som sitter vid sina tv-apparater och lyssnar vid många tillfällen får uppleva att liksom himlen landa där de sitter och lyssnar. Och det är vår önskan idag. Nu ska vi bedja tillsammans med dig. Vi ber för vårt land och vi ber för vår värld. Himmelske Fader, vi tackar dig att vi får mötas till gudstjänst ännu en gång. Och att vi har möjlighet att även om inte vi kan samlas i stora skaror så kan vi i alla fall via webben nå ut med budskapet om Jesus. Och jag ber dig, Herre, att du ska hålla din hand över Sveriges land. Vi tänker på alla dessa som har drabbats av den här coronapandemin, som är sjuka. Och en del är svårt sjuka. Vi ber att de ska få tillfriskna och snabbt få krafterna tillbaka. Vi ber för dem som jobbar inom sjukvården och på ett sätt utsätter sig för risker hela tiden. Vi ber om ett gudomligt beskydd över dem. Tänker på de vi har i vår egen kyrka som jobbar inom sjukvården. Vi ber om din välsignelse och ditt beskydd över dem. Och vi ber dig skona vår värld. Låt den här pandemin avta. Och vi ber att evangeliet ska få predikas som aldrig förr över vårt land och över hela världen. Därför att det står detta evangelium om riket ska predikas som ett vittnesbörd för alla folk. Amen. Tack att du hör bön i Jesu namn. Amen. Amen. Ja, då så ska vi göra vår insamling här. Och vi är så tacksamma till alla er som vill vara med och välsigna Betelförsamlingen och vårt arbete. Vi har stor förståelse för att många också som ser gudstjänsten är med och swissa till sin egen kyrka. Varje kyrka behöver ju gåvor för att kunna driva sin verksamhet. Men du som vill vara med och stödja Betel, du har numret i tv-skärmen. Och tack för att du vill ge din gåva. Det är stora behov och det behövs verkligen. Gud välsigna dig. Och efter det att vi har hört den här sången så kommer då David Duveskog att predika. Det ska bli spännande att höra vad Gud har lagt på hans hjärta idag. Men nu sjunger lovsångsteamet. Amen. Hosianna, Hosianna. Ingen annan är som
Vilken förmån och glädje att återigen få samlas till gudstjänst i Betelkyrkan. Ja, det är inte så många som är med i själva kyrkolokalen. Men till er som följer webbsändningen så vill jag bara säga ett varmt välkommen att än en gång vara med oss i Betelkyrkan i Runemo. Det är en speciell utmaning för oss att ha gudstjänster på det här viset. Normalt sett så känns det ju lättare att predika när kyrkolokalen är fylld av människor och man hör ett och annat halleluja och får lite uppbackning. Nu blir det på ett litet annorlunda sätt. Men vi är ändå väldigt glada och tacksamma att vi i vår kyrka var väl förberedda för det här genom att vi har då möjlighet att sända direkt ut till er som vill vara med och lyssna. Göran påminner oss om den här dagen, den 17 maj som norrmännen säger. Det är en alldeles speciell dag, en glädjens dag för väldigt många människor. Och speciellt, ja, tänker jag ju som vi nämnde här på våra norska vänner. Kanske vi har en och annan tittare ifrån Norge med oss. Den text jag har valt att fokusera mig kring idag, det är ju faktiskt så att i kyrkoårets texter så är det här en dag som kallas bönsöndagen. När vi då speciellt tänker på bönens makt och på bönens betydelse. Där finns texten med ifrån Jesu bergspredikan om att när vi ber ska vi inte vara som hycklarna. Som rabblar en massa tomma ord utan vi går in i vår kammare. Och vår far som ser i det fördolda, han hör våra böner. Evangelietexten är stark. Och så även Paulus ord. När Paulus i Romarbrevet talar om att anden hjälper oss. Det står i det 8:e kapitlet och det tillhör också kyrkoårets texter för den här dagen. Så hjälper också anden oss i vår svaghet. Vi vet inte vad vi borde be om, men anden själv vädjar för oss med suckar utan ord. Han som utforskar hjärtan vet vad anden menar eftersom anden vädjar för det heliga så som Gud vill. Innan jag predikar här den här söndag förmiddagen så vill jag att vi förenas i bön. Och jag vill att vi tänker också lite speciellt på dem som kämpar med den här fruktansvärda sjukdomen covid-19, corona, som är en epidemi som sveper fram över vårt land och över hela vår värld. Vi närmar oss närmare 300 000 döda människor och vi förstår att det är många som ligger på sin intensivvårdsavdelning eller på en intensivvårdsavdelning. Kanske med syrgas eller i respirator. Det finns många vänner runt omkring, släkt och vänner. Och vi förenas i bön för de som kämpar med sin sjukdom och vi skulle önska att den här söndagen den 17 maj för många av dem som just nu kämpar så vänder det till någonting bättre. Jesus, vi kommer inför ditt ansikte. Jag ber dig för dem i vår värld som kämpar nu speciellt med den här virussjukdomen. Jag ber dig Jesus, låt det vända. Låt det vända i hela vår värld. Och jag ber speciellt för dem som kanske just nu ligger på intensiven eller i respirator här på Bollnäs sjukhus eller runt om i vårt land Jesus och runt om i vår värld för övrigt också. Låt den här pandemin få ge vika. Jag ber om det i Jesu namn. Amen. Jag skulle den här söndag förmiddagen vilja ta med er till en psalm. En utav mina älsklingssalmer. En utav de mest välkända egentligen versen överhuvudtaget i vår bibel. Det är konung David som skrev den här psalmen. Och jag lärde mig den faktiskt utan till när jag var en liten grabb på 5-6 år. Pappa lärde oss att läsa den här psalmen, psalm 53. Och den har satt sig i mitt sinne, i mitt inre och har varit med mig under alla åren.
Den kan också läsas så som en personlig bön faktiskt. Det kan vara en bönesalm för dig och för mig. Herren är min herde. Mig skall intet fattas. Han låter mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten där jag finner ro. Han vederkvicker min själ och han leder mig på rätta vägar för sitt namns skull. Om jag än vandrar i dödsskuggans dal fruktar jag intet ont. Ty du är med mig, din käpp och stav, de tröstar mig. Du dukar för mig ett bord i mina ovänners åsyn och du smörjer mitt huvud med olja och låter min bägare flöda över. Idel godhet och nåd ska följa mig i alla mina livsdagar och jag ska få bo i Herrens hus evinnerligen. I söndagsskolan i en söndagsskolegrupp så bad man barnen att skriva om den här salmen och göra den väldigt personlig. Jenny som var 10 år, hon formulerade den här salmen utifrån sin situation i sitt hem och sin uppväxt. Och hon skrev så här: Gud är min pappa. Han ser till att jag har allt det jag behöver. Han låter mig ha ett hem där jag trivs och där jag får vila då jag är trött. Han piggar upp mig då jag är ledsen och hjälper mig att fatta rätt beslut och göra rätt saker. Sån är min pappa. Även om många är elaka runt omkring mig är jag ändå inte rädd. För du är med mig. Bibelns ord och din kärlek tröstar mig. Alla runt omkring mig ser att du ger mig mat, kläder och annat jag behöver. Du ger mig så mycket kraft att det även räcker till att hjälpa andra. Alla dagar får jag känna din godhet och förlåtelse. Och en dag ska jag få bo, få vara hos dig för alltid. Så skrev Jenny när hon gjorde om psalm 23 till sin egen personliga psalm. Det var ju ett annat samhälle när Bibeln skrevs och hedens uppgift, den var väldigt betydelsefull i det samhället som fanns både när David skrev den här psalmen men också framledes genom århundradena och är fortfarande en aktuell bild idag i många länder, inte minst i Afrika där jag har arbetat under många år. Man börjar ofta som ung och man får lära sig herdeyrket. Hur viktigt det är att man tar hand om den jorden som man har fått i sina händer. Psalm 23 har inspirerat konstnärer, har inspirerat författare, har inspirerat dikter, har inspirerat predikanter och varit till en oerhörd hjälp och uppbyggelse och tröst för människor i alla tider. En österländsk fåraherde, han gick framför sin jord och visade vägen. Hedens uppgift var att finna gröna betesmarker och vatten. När sedan fåren hade ätit och druckit lade de sig till ro för att vila. Här kan man lätt ta till sig orden, vatten där jag finner ro. Herren för Israels folk till goda betesplatser. Han utser själv lägeplatserna för dem, säger Hesekiel i 34 kapitlet. Herrens förbundsark går framför Israel och utser viloplatser för dem, står det i 4 Moseboken och det 10 kapitlet. Syndaren har ingen frid och ro i sin själ. Synden är där ett ständigt hinder för kontakten med livets Gud. Därför manar Bibeln till omvändelse. Att omvända sig till Gud. Att få sina synder förlåtna. Skapar en dialog, en relation med himmelens Gud. Och skapar frid i en människas hjärta. Då undrar kanske någon, hur kan jag komma till den punkten i mitt liv att jag får den här relationen till Gud? Jo, genom att få uppleva då
syndernas förlåtelse. I det ateistiska Sovjetunionen så hävdade man ju med bestämdhet, det finns ingen Gud. Ateismen ger inte på något sätt och skapar inte på något sätt frid och ro i människans hjärta. Ateismen förklarar tillvaron så som en tillfällighet. En skapelse utan en skapare. En tillvaro utan kontakt med Gud. Det ger ingen frid och ingen ro i en människas hjärta. Tvärtom. En oro, en förväran inför det eviga. Jag nämnde om det Sovjetstaten. Ateismen som man förespråkade. Man hade en kosmonaut som hette Gagarin. Han var den första som lyckades komma ut utanför liksom jordens dragningskraft ut i rymden. Det var en oerhörd kapplöpning emellan Amerika och Ryssland. Men Ryssland var först och Yuri Gagarin, som en kort man, han var bara lite över 1,60 lång. Han var den första astronauten eller kosmonauten att komma ut i rymden. Oerhört berömd. Hela Sovjetstaten var så oerhört stolt över Gagarin. Och vid det tillfälle när han kom tillbaka ifrån en av sina rymdfärder så sa han: jag som har varit längre bort än någon annan, jag blickade ut genom fönstret. Det fanns ingen Gud så långt jag kunde se. Det finns ingen Gud. Och man använde det där, sägs det, i skolorna under den här perioden för att liksom, ja, göra lite narr av dem som har en tro på Gud. Det finns ingen Gud. Men en liten flicka, hon frågar sin lärare, eller räcker upp handen, och så säger hon: får jag bara ställa en fråga? Hade Yuri Gagarin ett rent hjärta? Varför ställer du en sån dum fråga? Jo, jag har läst i en bok att för att se Gud så behöver man ett rent hjärta, för det står: saliga är och de renhjärtade, ty de skall se Gud. Man behöver alltså inte fara ut i rymden för att skapa sig en relation med skaparen eller med Gud. Det räcker med ett rent hjärta. Och hur får jag då det där rena hjärtat? Jo, genom att omvända sig. Ta emot Jesus Kristus på ett enkelt och naturligt sätt. Släppa in honom i ens liv. Låta honom bli herre och mästare. Då får man uppleva det som psalmisten säger: han låter mig vila på gröna ängar och han för mig till vatten där jag finner ro. När Petrus talar på pingstdagen och det är en stor skara människor samlade och de hör hans förkunnelse och de får stygn i sitt hjärta, och så säger de: vad ska vi göra för att bli frälsta? Och då säger han: omvänd er och låt alla av er döpas i Jesu Kristi namn till era synders förlåtelse. Då skall ni få den helige ande såsom gåva. Till löftet gäller er och era barn. Och så står det att den dagen var det vid pass 3 000, står det ju här. 3 000 människor som lät döpa sig och som omvände sig. Omvändelse, ja, en del människor gillar inte det där uttrycket. Varför ska jag behöva omvända mig? Men det är faktiskt så att utan denna omvändelse, Bibeln talar om det så som att födas på nytt, sinnets förnyelse, inte bara en förändring utan en total förvandling. I omvändelsen vänder vi synden och orenheten ryggen. Vi vänder ryggen åt synden och orättfärdigheten.
Vi lägger ner allt inför Gud. Och då känner vi hur Guds frid och Guds vila kommer oss till del. Det är inte vi som kan göra det verket. Låt Gud göra det verket i våra liv. Och vad vi skulle önska, att vi precis som på pingstdagen finge se skaror av människor låta denna frid och denna ro strömma dem till del. Jag tror inte att coronapandemin och covid-19 är sänd till världen ifrån Gud för att förändra oss människor. Någon hävdar möjligtvis det, men det är inte min bild av Gud. Det står ju också, som vi läste i salmen, idel goda gåvor kommer ifrån himmelens Gud. Men det som jag kan skönja, det är faktiskt att jag tycker att covid-19 och coronapandemin på något sätt förändrar oss människor. Förändrar oss i synen på tillvaron. Får många att förstå att det är inte i allt högre aktiekurser. Det är inte i all bättre ekonomi. Det är inte den nya flotta bilen eller den vackra sommarstugan i första hand som skapar friden och ro i människosinne, utan det är mästaren Jesus Kristus. I en av Jesu liknelse så berättar han om vad vi kallar den förlorade sonen. Eller vad vi egentligen skulle kunna säga, den återvändande sonen. För han var förlorad, men han blev den återvändande sonen. Han hade pengar på fickan. Han kunde dela med sig när han gick till krogen eller pubben. Och spriten flödade. Och det uppstod säkert för stunden en viss glädje. Men den glädjen försvann ganska snart. Som den gör överallt där spriten och alkoholen får ett fäste i människors liv. Men han kom till insikt, står det. Och så tänkte han, det är nog bättre att jag ger mig av till mitt hem igen. Kanske ändå jag kunde få bli så som en daglönare. Jag gjorde min far besviken. Jag gjorde honom ledsen. Men kanske ändå tar han emot mig. Det är väl bättre att jag ödmjukar mitt hjärta och jag vänder tillbaka. Och i det ögonblicket, när han fattade det beslutet att göra den här omvändelsen, inte 90 grader, men 180 grader, totalt vända sig om, då kom friden och glädjen in i hans hjärta. Och jag tror de där stegen, jag vet inte hur långt det var hem till fadershuset. Men friden och ron i hans sinne, det kom redan när han hade fattat sitt beslut. Han låter mig vila på gröna ängar och han för mig till vatten där jag finner ro. Så vill jag läsa en annan vers ifrån Saltaren också, som jag vill ha som utgångspunkt för min predikan här den här 17 maj. Om jag än vandrar i dödsskuggans dal fruktar jag inte ont, ty du är med mig, din käpp och stav, det tröstar mig. Om jag än vandrar i dödsskuggans dal. Kanske jag skulle vilja sätta som rubrik på min predikan den här söndagsmorgonen: Jesus, gå med oss också i dödsskuggans dal. Ett tema som jag tror är aktuellt för många av dem som just nu befinner sig i det som skulle kunna kallas dödsskuggans dal.
Säkert ingen rolig dal att befinna sig i. Dödsskuggans dal, där är det skuggor och där är det mörkare. Där är stegen tyngre och vägen svårare att vandra. Men tänk psalmisten, ge uttryck för den upplevelsen och den erfarenheten att han också är med i dödsskuggans dal. Jag fruktar inget ont, ty du är med mig. Din käpp och din stav tröstar mig. Vi har en fiende. Du har en fiende. Det står i vår bibel att djävulen, han går omkring så som ett rytande lejon. Men det står också att han är så som tjuven som smyger sig omkring på natten då ingen märker det. Oväntat slår han till och uppenbarar sig. Om jag går tillbaka till herdens uppgift och herdens kall. Han måste ibland passera mörka raviner med sin jord. Han var ju den första som kom fram till ravinen och måste hela tiden vara beredd på anfall från djur och människor. En ensam vandrare eller ett ensamt får i en sådan dal var mycket illa ute. Det blev ett lätt byte för rovdjur och onda människor. Herden gjorde allt för att undvika att något av hans få kom in i denna situation genom att återförena dem som gick ifrån den rätta vägen, och han gjorde det med sin stav och sin klubba. Staven som han hade hjälpte honom när han vandrade över ängarna, men som också kunde användas för att korrigera in fåren. Var det någon som kom vid sidan av, så var han där med staven för att föra dem tillbaka till follan. En del säger så här: jag klarar mig lika bra utan en församling. Vad ska jag ha församlingen till? Vad ska jag ha gemenskapen med Gud till? Eller gemenskapen med andra till? Jag klarar väl mig med bara gemenskap med Gud. Jag vill säga, vi behöver varandra. I en tid som den vi har just nu i vår värld, när vi måste hålla ett visst avstånd. Rent fysiskt så uppmanas vi ju att hålla en viss distans. Men man säger ofta så här: ta kontakt via paddan eller din mobil. Håll kontakt med varandra. Därför att ensamheten gör oss mer utsatta. Så var det också för fåren. När de vek bort ifrån jorden så blev de mer utsatta för angrepp av olika slag. Kanske du befinner dig i den mörka dalen, men jag vill säga till dig, också där går han vid din sida, vid min sida. Herren är med oss hela vägen. Vi brukar säga att han som är med oss i staten, han hoppar inte av i farten. Om en andra överger er, ska jag aldrig överge er, säger Jesus. Jag ska vara med hela vägen, alla dagar in till livets slut. Så vill jag avsluta med ytterligare en vers. Jag har tagit tre av dessa fantastiska sex verser i psalm 23. Jag avslutar med den sista psalmen. Idel godhet och nåd skall följa mig i alla mina livsdagar, och jag skall få bo i Herrens hus evinnerligen. Kan det verkligen stämma? Vad säger du, älskade broder och syster som har varit med Herren i många år? Är det så att bara
idel godhet har följt dig alla livsdagar. Nu vet vi att livet minsann ibland bjuder på de bittra örterna. En del av det som smättar oss mest i livet är vi faktiskt själva upphov till genom felaktiga val vi har gjort i livet. Många som jag har mött, de har sagt så här: tänk om jag hade kunnat fått leva ett annat liv. Tänk om jag kunde ha fått leva om mitt liv. Det är ju inte möjligt. Tänk om jag hade kunnat dra klockan tillbaka och gjort andra val. En del av de där bittra örterna som vi äter av genom livet har vi själv åsamkat oss. Men vi möter också mycket i livet som är helt oförklarligt. Som är helt utan vår makt att ändra på. Några föds med helt andra förutsättningar. Kanske med ett svårt handikapp i livet. Kanske växer upp i en söndertrasad familj. En far som super, som inte alls är den där godheten som vi har läst om. En mor som inte tar sitt ansvar. Men ändå är detta ett bibelord som inte bara gäller för den som har lyckats i livet. Psalm 23 är en psalm för oss alla. Om det skulle vara så, du har gått genom dödsskuggans dal och du har upplevt att fienden har stulit nästan allt i ditt liv, så vill han ge dig det som är gott och som är till välsignelse. Han vill att idel goda gåvor ska komma dig till del. Jag tänker på Else-Marie Lindqvist. Nu en bit över 80 år gammal. Hon kallas för ängen på Malmskillnadsgatan. Det är kanske inte så många av oss här i kyrkan som vet vad det är för någon speciell gata. Men det är det prostituerades gata. Och kanske var det ännu mer förr i tiden i Stockholm. Där gick de flickorna som sålde sina kroppar. Elsie var själv en sådan flicka. Jag har läst hennes bok, jag har hört hennes berättelse. Jag lyssnade på henne som sommarpratare. Hur kunde en kärleksfull mor ge bort sin dotter till äldre män som förgrep sig på sin dotter, på dottern, på det mest grova sätt? Hur kunde en mor göra så? Ena stunden ge kärlek, men å andra ena stunden låta sin dotter gå igenom det mest förnedrande. Elsie vittnar om hon blev hård, kall. Hon sålde sin kropp som svor så fruktansvärt, för livet var ju bara elände. Till dess att hon fick möta honom som kallas den gode herden, som giver sitt liv för fåren. Och Elsie har vittnat i program som Skavlan, i olika nyhetsprogram, om att det var mötet med den uppståndne Jesus som gjorde att förändringen blev total i hennes liv och fick motta priset som en av årets hjältar för några år sedan, när hon nu vandrar på den gamla gatan där hon en gång gick så som en hora och en sköka för att sälja sin kropp. Men nu är hon där för att hjälpa andra. Hon har mött den gode herden. Hon har mött mästaren med stort M. Livet har förändrats. Idel godhet och nåd har hon tagit till sig ifrån mästaren. Jag tror jag talar profetiskt till dig den här morgonen den 17 maj. Livet har farit hårt fram i ditt liv. Du har mött mycket av elände och du har haft svårt att kunna läsa den här salmen. Därför du tycker inte att idel godhet och nåd har kommit dig till del. Förra året så åkte jag tillsammans med min mor och min dotter Deborah. Min fru var med också.
till Norge. Vi åkte till Trondheim. Vi åkte en bit på med Huttigrutten genom Norge. Oj, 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 vilket landskap, vilken resa. Helt fantastiskt. Men vi for igenom norra Hälsingland och Härjedalen. Och när vi for förbi de förbrända skogarna, då sa jag, jag måste stanna här. Jag måste få se lite grann vad elden, den destruktiva elden har gjort i dessa skogar. Vi vet ju att 2018 så drabbades inte mindre än 25 000 hektar skog i Sverige. En enorm förödelse av jordar och skog lades i aska. Nu var jag där ett år efteråt. Visst, det såg bedrövligt ut. Men jag såg att mitt ibland detta mörka, hemska, så spirade livet fram igen. Blommorna började komma. Ett och annat träd, gröna blad började återigen att växa upp. Om ytterligare ett antal år så är där en ny skog. Nya fina träd, blommor på marken, djuren kommer tillbaka. Kanske du har upplevt i ditt liv eldens härjningar, världens eld som har lagt så mycket i aska, som har förbränt så mycket av det du hade hoppats och önskat i livet. Du hade en gång dina förhoppningar att livet skulle ge dig någonting annat än det du har gett dig. Men jag vill säga till dig den här söndag morgonen, överlämna dig åt Jesus. Han vill vara herden som är med dig hela vägen. Han säger, kommer du till mig? Jag ska aldrig överge dig. Idel goda, godhet och nåd ska följa dig i alla dina livsdagar. Och han ska bereda ett hus åt dig evinnerligen. Tack för att du har varit med på gudstjänsten den här morgonen den 17 maj. Och jag önskar dig en fin, härlig söndag. Vi böjer våra huvuden i bön. Och jag skulle gärna önska att jag kunde få be med dig frälsningens bön om det är det du önskar. Jag vill be för dig som av livet har blivit bitter och känt att det har inte gett så mycket av godhet och nåd. Låt oss be tillsammans. Himmelske Fader, kom inför ditt ansikte just nu tillsammans med dem som är med och ser gudstjänsten den här söndag morgonen. Låt idel godhet och nåd komma dem till del. Förvandla människors liv idag. Tack för dem som lyssnar just nu, Jesus. Någon där ute som känner, Jesus, kom in i mitt liv. Ge mig ro och vila och låt mig få vila på gröna ängar och för mig till vatten där jag finner ro. Jag ber dig om nåd och välsignelse. I Fadern, i Sonen och den helige Andes namn. Amen. Gud välsigna dig. Whenever you can, give them hope. Open your arms and embrace them with love. People are longing for the grace that only God can give. Shine your light in the dark. Show them today so they can say, thank you for letting me know that Jesus is the way. Bring them Jesus today. Tell them that He's the only way. Longing for love in the
this cold and chilly world. You can be a light from God. Trust in the Lord with all your heart. He's gonna lead you wherever you are. So go out to the world and tell them that Jesus is the way. Bring them to